Då har jag hittat ytterligare en volontär här i entrén. Helene, vad hittar du på? Jag är här och hjälper till och ser till så att det flyter det hela. Vad är det som ska flyta? Att folket kommer in, människorna. Och hur går det tycker du? Det går bra tycker jag. Det är ett bra gäng som jobbar på fint. Hur många är ni egentligen i gänget som står i entrén? Cirka 12 stycken. 12? Och ni har fullt upp att göra hela, ja, hela inför tiden. Varje match? Ja. Hur tidigt börjar ni en match då? Vi är här 4:30. Halv fem? Halv fem, fem kan jag säga att det är här. Hur länge har du varit volontär i KK? 7 år. 7 år? Ja. Vad är det som gör att du stöttar KK på detta sättet? Gemenskapen och ishockey. Ja, det låter bra. Ja. Då tackar jag så mycket Helene och tack för allt jobb du lägger ner för KK. Tack.